Hej folket, välkomna till 2023s fetaste år i bloggen. Kom, kom, ja. Hermanos är framme nu. Som jag släpper, dynamit Harry, inte vi himma. Det är lunch. Vad trevligt. Lunch. Öl. Nej. Ja då. Nu snackar vi. Det känns som en jävla dålig skridsko, fan. Det här är sjukt. Oj, jag gillar det. Redo eller? Yes då, helt start klar sådär då. Ajajaj, vilka fucking skor han har. Kom testa. Läs vad säger du? Ja, det är kaffet. Sämre fikastunder har man ju också.